Yeah, and you can obviously have a short suit and long suits, Yeah. and you need to have a suit that is suitable for running Yeah. also, and that transitions. But how would you, what kind of suit do you think is the best here? Yeah, so the suit has evolved over the years, and now it's very light, so it's easy to run with the suit on. But that comes with the price of it gets a bit colder. So I think they use their favorite suit because it's probably the most comfiest one, especially if it's very thin around the shoulders. But yeah, being cold is very hard for your mental game to like. It takes a lot of energy to be cold. So What about being cold? Is that worse when you're in the water, or is it getting worse when you step up on the water? I would say like it's a time issue, and when the swims become very long and you start to feel very uncomfortable, then it gets really hard. But then if you only have a short run afterwards and never catch up, then everything becomes very, very hard. Yeah. And some struggle more than others. So. And if you have a very long swim, like the one that waits them tonight in the dark, the Danziger Gut, many kilometers, how can you communicate in between the team? Is that possible to do it? Not really. So when you're standing on the shore, they would probably. I would think all teams would put on long suits, like full arms, full legs, on top of the regular suit, and then you just have to grind it out. Just trust your navigator and just go. Yeah, because I understand you cannot talk to each other, but can you reach out and like? Yeah, you can touch the feet and stuff like that. But I think they have so good teamwork, the teams that are left now, so they will. Of course, sometimes the good thing with the lane is lane rope, the little pulley rope, is you don't have to look behind, so you always feel that they are with you. Yeah. But of course, you can stop if you need to, but I don't think they want to. And if you didn't have that rope and you swam like a couple of kilometers in the dark, yeah, would they be able to stay together or? With the lights on, I think if the sea is calm, they could. But the problem is if someone is lacking energy and can't keep up. So for the top team, like with such a strong swimmer as Adriel, he would easily pull away from the others, and that would cause problems. Because when you lose the touch, you need to be just a couple of centimeters behind the front swimmer or the second swimmer to have this the best possible streamline. Yeah. We have some live pictures here of Team 6. They are swimming right now, and one thing I was thinking about is if you're losing energy. Is there like something you can do mentally to try to get more energy or to stay motivated? How did you do? When you have no one to talk to and no one who can encourage you. Yeah, now you just have to think of positive things, and the problem, I would say the challenge with the swimming part when it becomes really long, that sometimes you will feel like you're not moving forward. Yeah. During the running part you can talk and you can always see you moving forward, even though some parts will be slow. But in swimming, sometimes you just feel like nothing is happening. Like I've looked up 10 times and I still don't see the mark or the goal where we're going. So that's that will be the tough part on the end there. Yeah, and the second questions we got is a little bit on that, because they wonder if you see anything. I mean, in the daytime, like, do you see fishes here, or do you see animals or whatever? Is there anything to see down here? Yeah, it's quite dark. So even in the daytime. If the sun is out, you might see a little bit, especially if you come into shallow water. Yeah. But it's mostly like some green-brown stuff on the bottom. I saw some jellies before when I was swimming, so that was a little bit fun. Not even a small pike? No fishes, no unfortunately. Fishes. Yeah. But the good thing here in Östersjön, even though it's not the clearest water, it's a good mixture of. It's not too much salt in the water. No. So you don't get too much scarfing. Yeah. Okay.
But do you prefer this swimming without seeing anything? I mean, if you compare it to swimming on the east coast of Australia and you see sharks and jellyfishes and dangerous stuff. Yeah. Yeah, that's a hard question. Maybe it's better not knowing what's in there. It's warmer in the water in Australia. Though. Yeah, for sure. Probably. But you will be scared during nighttime there as well. Yeah, yeah, that's right. Anything else, Johan, you would like to add that is important for the swimming part here and for what awaits the team later on this evening and this night? Yeah, I think it was same thing. I heard the talk earlier on, like to keep up the energy levels for the long swims. And make sure they keep the temperature before they enter the water. Yeah. Otherwise, they will be in big trouble because there's some, 1 hour, 2 hour long swims coming up. Yeah. Wow. Actually, I remind myself on one thing that they did see, talking about animals in the water. Yesterday, it was a British team, I think, from the support boat. There was a moose. Yeah, that swimming. Was fantastic. Yeah, and that moose made a very nice transition, I think. I don't know if there's anything to say about his swimming technique. It looks perfect. And the exiting out of the water is excellent. Yeah. No goggles, no paddles. No, so, but still strong. Very. Still going strong. I don't think we're going to see him in Landsort, but... No, he won't be out in the Danziger Gut. No. Well, that moves will be the end of this discussion, I think. Thank you very much, Johan. And from here at Studio Bryggen, we head out to the race again. Stupid mistake. He just gets the map. Oh. Aspen, 4-stroke fuel. Är det inte långlöp? Nej, det är kortlöp och sen längre sim. Jag hade sjögräsningen. Ja. Så att det är inte alls långlöp. Det blir så, vad blir det? 1200? Ja. Sim. How did you go for your cousin? Pretty good. Still going? Still in the race, yeah. They're amazing. So good. Jag håller på att kolla lederborden hela tiden. Spot 5. Men det är bara att rulla på. Checked already. Nice. Du är här nere. Du ska bara upp på vägen. Vägen är där uppe. Okay, so that. Ja, där ja. Precis. Och så bara ut. Där vägen är nära och så går vi där. Och så raka. Sen härifrån känner du ju. Sen är du ju på... Ja, It's Daniel's specialty. And Chris. You can do that course as well with your other course. Not me. I get to go to the back of the line then. Ja, nej, hon såg. Ja. Fram den svarta väskan så länge
So I don't know if I have one more 11. basically, we'll go into the I have next four checkpoint. 12s, but Yes. only one 11. Do you need more 11s? I only have one. Only one 11. I need to know. How are you feeling, guys? You good? What is the strategy for the second night? Just get us to the long swim down there at Dancing Gap in one piece, and then we know we just got to survive that swim, eat a lot, do a lot of stops, and if we get over to the other side, I think we'll be able to find our way to the finish line from there. So it's just about being careful now, finishing off what we started. Been going now for 36 hours. Yeah. And it's very calm water. Oh yeah. When you don't have the wind, it's not as cold as when there is wind. So There's a bit of breeze now. but it's still very soft. Yeah. Yeah, but this part is beautiful. And then after on the smaller island, we're gonna go into the course. Yeah, right. Yeah. I did this year. It's tough.
Freeze dry. Freeze dry. Ah. Yeah, the freeze dry food we were given. There was a pasta dish. Yeah. Yeah. I have. We can have this. If you're really nice to Roman, maybe he has some warm water Yeah, that's to what I you. would ask you. No, but actually, you're more prepared than some other teams in warm water and stuff. Nyponsoppa där i varm saft. Är det något mer ni känner ni behöver? Ja, döda alla myggor. Ja, men de finns inte i vattnet, det är det som är så fint. Vi tar ett snabbstopp här Ja. och så drar vi. Ja. Här ser du Alex. Rätt ner till den ön. Ja, den till höger. Den som är rätt fram här. Det är en liten där och några små där. Men rätt ner där. Ja. Jag är ganska säker på att det står en sån här kabelskylt. Som du kan sikta mot sen. Men jag kan ropa det sen när vi kommer närmare. Vi simmade ju den här simningen förra året. Ja, men precis. Så det blir ju stenarna som är på liksom högra delen av ön. Ja, inte de som är allra längst ut, men de som är näst längst ut. Ja, men näst längst ut. Jag kör på den. Det kommer bli skitbra. Hej Ragnar, du får komma närmare. Jo. Han vill bara iaktta. Shit vad mycket mygg det är. Det är helt sjukt. Ja, herregud. Ja. Men vad skojar ni? Jag visste inte att det fanns så mycket mygg. Helene, vad vill du ha för varm? Nyponsoppa. Här är nyponsoppa. Saft, Anders. Stor flaska saft. Det går inte just nu. Alex, du har trasig båtsäck här på armen. Ja, jag vet. Är det lugnt eller? Ja. Hade vi mer nyponsoppa? Du Här är skojar. saft i båda de här. Jag måste få ner det här jävla låret. På den långa löpningen som vi har nästa, då tar vi med myggspray. Ja. Vill ni Men ha skoj! den i direkten redan nu eller att ni tar den där? Ja. Vi kan ta det där. Helt Vill sjukt. du ha lite varmsaft? Har ni det så här i båten eller? När vi körde tvärdöd så de försvann. Nej, det här är ju helt sjukt. Jag är Kan inte någon bara borsta medan jag gör det? Tack. Tänk jag slår dig på näsan. Ja, Försök att ställa dig upp till det. ja men det var ju Det är helt sjukt. Lite varmsaft också. Nej, du har den där. Perfekt. Ska vi ta linan? Nej, här vill man inte stanna. Oj. Jag tar dem. Det var nästan som det var meningen. Kan man ha den nu? Jag stoppar in den här. Ja, men vill någon, Anders, vill du ha den här varma där? Inte, nej. Snälla, nu drar vi. Förlåt. Ta lite saft Kommer jag också. ångra mig. Kopplar du dig, Len? Ja, du kommer ångra dig. Skit i det. Du har klagat på tryck i bröstet hela tiden. Då drar vi upp och så drar vi. Grymt. Hej då! Fel håll går jag. Kopplar du dig? Då är det den ön rakt fram. Vi ser en liten ö och sen Jag har inte knäppt min med direkt. Lite mer än 1000 tror jag. Anders, Ja. Vadå? vänta jag har inte knäppt ena dräkten. Nej. Fint. Vi vinkar också. Snyggt. På med glajjorna så kör vi. Nu gänget, nu kör vi! Yes. Tack för hej allihop! Ja, tack så jättemycket. Tack. Fort som fan nu Alex! Hej.
Ja. Yes, den filmar hela vägen. Ja, men jag vill gärna... Vad måste du göra? Nu har vi så få lag igång också. Om ni vill kolla i vattnet bara. Okej. Ja. Ska vi ta det på andra sidan? Ja, det är ingen bråttom. Men när det passar. Ja. Ja, det ser jättebra ut. Det är djupt. Det är djupt hela vägen. Inga problems. Ja. Jättebra, ut på andra sidan! Det var jättebra. Förutom den här mössan också var bara för mycket. En sak för mycket. Ja. Jag var helt sjukt. Det är första gången jag frusit i den här dräkten. Jag sätter in lite kärnkraftverk. Men långt mycket bättre än det jag hade tidigare. Bra. Långt mycket bättre. Bra val. Bra simmat med.
Vad ska jag göra? Inte då. Om du slutar prata. Käka sen också. Ja. Va? Ser rätt djupt ut här. Va? Jag tycker det ser djupt nog ut här. Ja, men det... Nu går det ut och så sen spetsen in mot mig. Nu! En timme 18 minuter. 1 timme 18 minuter? Ja. Oj, shit. Absolutely. My name is Martin, living in Stockholm and media runner for the One Water race. Currently, body is feeling very, very well. Yesterday evening, during the first leg and then into the second leg, I had some major problems with my legs. So it's not only the participants that has problems during this race as well, but as I had. But a few hours of sleep, good breakfast, and now we've been on it for at least 8 hours again. So everything feels good. And now we're going to take it all the way down to Landshut to the green door. Feeling ready for the night? Absolutely, we are. We have warm clothes. We have snacks. We have what we need. Great. Yeah. Thanks. Thank you. There's a seal. Oh.
Susie! Här! Höger! Eller ta den! Kommer ni upp där? Nej, jag är inte dåligt för folk som kommer heja på. Jävla uppslutning! Ja! Den största supporten. Alla är här! Det verkar i början av många. Jag vet inte vilket som är det. Det måste ligga någonstans. Ja, lilla.
18 bakom oss. Nej, det här är så sjukt. De publicerar 1.18, sen har de tagit bort det. Ingen aning. Vi säger de är 1.18 bakom oss. Då har vi 80 minuter kaffe varje timme. Till vi kommer i mål. Så vi kan inte tappa mer än 80 minuter varje timme. Okej, alla med på det här? Det är runt 10 timmar vi är i mål. Jävla grymma! Här, ta drick och käka. Här Daniel. Drick buljongen här. Ja, tack. Suger i hela buljongen. Jag är inte så säker. Det är runt 10 timmar. Det här är bra. 4 meter dansig tror du? Ja. 3 över. Och sen 3 de tar bort tiden så jag måste uppdatera igen. Men vi är mycket bättre tempo nu. Vi måste hålla tempo. Ja. Jag kommer rigga löparvästar sen till utförlöpningen. Jättebra. Snyggt. Så. Farten här dagen. Nu är det ju på när man kör överlöd då kommer man ut här. Ja, på den och den längst bort. Så det är bara lite högre upp. Man kan ta en stig som går här. Eller springer det bara ner på den ni känner. Alltså vänster? Ja, det går att stiga till vänster. Ja. Grym! Riktigt fint. Ja. Skitfint! Här är pannband och mössa. Kom upp här. Ta igen nu här innan. Vänta. Yes. Det passar bra för nu är det night mode också. Ja, fan, det gick inte. Och kolla, vinkeln! Åh, jäklar! Åh, coolt. Det är som en här döset. Och sen ska du ha den här. Ja. Jag sparar den på Dancing i gatten där jäveln. Den här då? Var tar du den background? Vad är av? Den där. Så, tack. Jobban. Ja. Det är bra. Jag tänker lite, nu blir det lite varmdricka, allt möjligt där. Ja. I blötpåsen. Ja. Säkerligen långt ner. Ligger ett rosa pannband. Ja. Försöker jag få den. Du får det lite gång, jag vet. Jag får det. Okej, det kan vi göra. Tack. Bra hörni. Vi betade av dem där snabbt. Gjorde vi. Ja. Nu ska vi till Fjällång. Låt oss fingrar på den. Och nu springer vi ut bara lite runt hörnet här. Jag säger till vart vi ska. Här. Tack snälla. Jättebra hörni. Och så stannar vi för gel, varm dricka. Hur lång är den ungefär? 18. Förra året sa jag 12 till er, men det var för luras. Den är 18. Ja. Det är bra. Jag ser fantastiskt på riktigt. Det är bra. Vi kör runt och så pekar jag vart vi simmar ifrån. Ja. Bra. Skitbra. Kom igen. Ja. Nästan det är en målprogram. Kör. Vi tar rätt till vänster. Här är stigen. Ja, tar rätt till vänster. Nu kör vi.
Det är jättebra. Det kan inte vara mycket bra. Då kommer simma på spetsen här. Som den här? Eller? Ja, nej den här saknar vi. Ska vi in på samma ställe som förra året? Ja. Susie? Ja. Vi går från den här spetsen. Ja. Samma som förra året? Ser du skarven? Ja. Simma till din höger om den. Ja. Och sen ser du in mot skogen där borta. Ja. Ser du klippan? Ser du den yttersta klippan som går upp lite? Till vänster om den. In där. Man ser när vi närmar oss kommer vi se. Lite fram där. Ja, det kommer också börja simma och det kommer bli lite knepigt men... Så bara fan så de kommer glida på Ja, vi har huvudpowder. Okej. Du tänker där nere i fötterna och så? Ja, typ hela dräkten. Okej. Jag vill ha handskar. Handskar. Vill ni ha heldräkter alla tre? Ja. Ja. Det är lika Drar ni bra dem testa. över eller drar ni... Nej, Ja. Ni Eller? tar bort den. Nej. Va? Tar ni bort den? Vi tar bort den. Airen och så tar ni på en ny? Jag kommer göra så på grund av mycket. Ja. Hur då? Jag kommer köra One X och sen... Kan vi lämna simgrejerna? Ja, absolut. Gör det. Ta denna bara. Ja. Ta på huvan om... Ja just det, med mycket. Ja, men ha på huvan, ja. Och så jag tar en paddel. Och så fäktar bort dem. Du ser jävligt skräckinjagande ut med det. Jaha. Det gäller att svalka det lite mer också. Ja. Så. Fan vad bra jobbat. Tack. Fan vad bra. Jävligt bra sim alltså. Det kändes som det gick asfort. Ja, Alex, jag fick ta i som ett helvete. Jag känner mig som en typ en... Furie. Försök nu och ligg på lite så vi inte behöver simma det för mycket mörker. Ja. Behöver vi någon pannlampa nu? Nej, jag tror ni klarar det. Ja. Det blir night mode när ni kör igång sen. Ja. Ska du ta... Finnet. Tack! Nanna? Jag saknar nog en karta va? Det ligger i påsen. Är det här? Titta. Ja. Oj. Väldigt så tejpad. Det blev fel på tryckeriet. De glömde trycka den på vattentåligt papper. Så jag har laminerat den under gång åt er. Ja, schysst. Yes, Ska vi se. Vad har vi norr då på den här veckan? Stick och fråga. Vänta! Vad är norr på kartan? Ni har kommit in nu från hamnen här. Okej, så. Ja. Ja. Fattar du, Anders? Jag fattar. Jättebra. Tack. Här, Anders. Drick... Vi kan vänta om du vill titta. Alla är under kontroll värmemässigt va?
Ja. Eller rättare sagt kylbättet. Nej, värmen känns bra, ja. Ja, bra. Det var väldigt göttigt att spruta lite varmsaft i dräkten. Där. Ja, jag kan gärna ta en gel. Ja. Tack. Anders, gel. Nej, tack. Vet inte, den håller precis på att komma ner den förra. Det blir bra med saft. Ja, nu kommer det. Kylgövlet. Men det är bra. Vi rör oss. Kommer ni ihåg när vi gick här med alla jävla byxor och... Ja, helvete. Ja. Vilket helvete det var. Ja. Med heldräkten eller? Ja, men byxorna bara. Ja. Det var ju på den här ön vi fick gå och bada. Ja. Ja, denna här. Det är inte som att man är sugen på det. Är det bara kompassriktning på den här? Ja. Den är ganska långsmal, va? Ja, där kommer vi. Där kommer vi in. Nu går vi här liksom. Ja. Och så ska vi ta oss upp liksom. Ja. Så vi ska ändå ha koll på den sidan. Ja. Och sen... Och det där är på duktén. Ja, med alla jävla såna där vikar, ja. Ja, du ska inte gå ner så långt denna gången. Nej. Vi gick väl bort oss som fasen här, va? Ja. Men det var vi trodde ju att vi var framme. Ja. Den här gången. 7 gånger. Nej, men minst var ju... Ja, men det var ju helt tokigt ju. Hur många var det? 4? Nej, jag vet inte. Det är massor. Ja. Nu vet vi. Ja, men vi har den här pappen, eller? Nej, ta nu. Den kan du vara ansvarig Du för. har egen. Vi har varsin. Ja, vi har varsin. Alex har ett liten hjälp. Vill du ha lättja? Vill du ha en bar? Nej. Ja. Ja. Det vill han. En liten bit bara. Ha? Ja, en liten bit bara. Ja, jag kan det. Vi kan dela alla 3 kanske? Ja. Här. Jag ger den till Anne. Pay it forward. Jag tror inte han klarar så mycket. Men den blir nog perfekt. Här kommer en liten bit. Vill du ha mer, Anders? Nej, jag tror bara... Tack. Där är vatten.
där har vi vatten också. Ja, just det. Perfekt. Oj, här var det ju som gjort. Ja. Skulle det? Det går alltså att ha igenom. Då är vi tillbaka där. Nähä. Tyckte det var bra? Ja. Jag ska vara ärlig, så tror jag vi är så mycket och... Är det? Det är vi. Ja, vi är det. Ja. Där borta. Finns det fastigheter och sånt på den här? Nej. Jo. Det var ju det vattnet vi såg förut på båtarna. Nu går ni åt två helt olika håll. Ja, vi ser på den här. Okej. Här är jättebra. Du vet vart vi kom, va? Ja. Ja. Här har mina vi på förra gången också. Ja, kanske. Gud. Oj, då. Oj. Här är det tagg... Fiskar här. Ja. Den tror jag är den. Ja, tror jag. Förmodligen. För jag fick där finns ett jättefint hål. Där. Nej, helt vänster. Där. Under granen. Eller är jag dum? Jo, jag var dum.
är jättebra. Dricker du och äter du, Anders? Ja. Det här är ju perfekt att gå som man sitter på kommun på Marien. Ja. Man ser en runt uddarna. Ja. Ja. Där är ju det där man ser. Ja. Så. Akta halt här. Halt. Redan här var ju vi nere och tog in och talade. Ja. Ja. Det är ju liksom... Men det var väl här du pekade så där i båtarna? Ja, ja. Där är båt. Ja, vad bra. Men det gör vi alla, va? Ja, absolut. Anders möjligtvis. Ja. Sällan är du. Ja, vad är din status nu? Ja, det är det. Men det går varit ganska bra hela dagen. Ja. Eller? Jaha. Nej. Såg vi någon mat någon gång? Det tror jag. Och då kunde man tycka att ha hjälp utan att liksom få halvträna. Nej. Ja. Vad sa du? Se båten där. Ja, Johan. Johan. Poolboy och lamporna. Lamporna, poolboy. Behöver... Är det night mode? Ja, det är night mode. Ja. Vi tar på pannan. Kör night mode. Och avpassar det och fler. Vi slipper stanna en gång till. Vi tänkte när vi kommer till Utö byta om helt. För det är mycket löpning. Men om vi ändå stannar på night mode. Va? Ska vi inte byta om nu? Men vi kommer bli blöt då. Vi kommer hoppa in i vattnet. Då kör det är bara kallt. och titta på då tar du på ett par lampor som du då.
Och night mode. Om vi byter så snart vi kommer ute. Ja. Och då har vi mycket löpning. Ja. Okej. Så vi tar bara små pannlampor nu. Jag behöver en... Här är din pannlampa och det. Där. Jaha. Då var det Daniel som låg i... Ja, då ligger din här. Din ligger ju här i snart. Ja. Hänger du det här bara på... En vit... Ett vitt band. Där. Ja, du får skaffa en lampa till mig. Där. Är den vit? Ja, den låg i... Ja, det är oanvänt. Det är oanvänt. Ja. Där är din... Finns det en lampa i här? Ja. Är min lampa här i? Så. Men tog du den lilla cykellampan? Här. Här är den. Nyladdad. En fräsch lampa sen. Ja. Och fräsch batteri till den. Ja, det är fräsch batteri till den här. Jag tycker att jag har satt ihop den här helt rätt. Ja. Kan du funktionstesta den? Du ska på den. Varför så själv? Så, alla redo? Nej. Batteri från lådan. Ingen med baklås. Nej, det är något svajs i munnen. Ja, yes, jag fixar det. 1000 lampa. Har du lampa, Kristin? Ja. Jättebra. Och du har... Oj. Snyggt. Vänta, du händer något. Jag blickade till det. Ser du? Ja, det är ju Kristin som... Det är Kristin som är... Åh, det där är ju glatt i... Testa en ny batteri. Ny batteri och sen annars tar du fram Det är glapp i kabelglapp. Ja, jag tar reservlampa. Är det en flagga? Nej, inte än. Långt ifrån. Vi kan kanske en swimrun hela vägen upp. Och sen vi kör på Ja, det. nu får... Det är bara att köra. Nej, jag tar det. Ja. Här är bäst att filma från båten. Det här blir... Ställ den till med båten. Yeah. Thank you.
That's a good one, Liz. Good work. Oh, belly flop. Oh, Liz won that one. Liz's was way better.
kanske vi har senare. Vi har ett... Ja. Det här är blöt ändå. Stoppa den längst ner då. Är det min lampa som knall? Ja, det är den som håller på att flippra. Jag ska ta en ny. Kör du med den där tills nu eller? Vad sa du? Den du har på dig? Ja. Ja. Är du med den mössan eller? Nej, pannlampan. Ja, där kör jag med. Jag käkar så jag ska dra och hämta mer. Ska vi inte ta våran simglasögon och sånt? Ja. Det ska vi göra va? Ja, Jo, de är alltid bra här. Och paddla. Nej, Kalle och Dolmer tar ju. Ja. Jag simmar näst. Det är ingen jättelång simning va? Till den ska jag. Ja, det är 4 stycken. Vad sa du? Det är 4 små. 4 små. Den längsta är 400. Jag tänkte att jag tar John. Det vill du ha glasögon på huvudet va? Ja. Så. Det är bra för alla. Ja. Ska vi vänta på han eller ska vi gå färdigt? Det är någon som ser min fasta in någonstans. Vad sa du? Dunderhåning för dig. Har du karta? Nej. Vad sa du? Ja, smart. Tjune pastej. Karta och kompass. Ja. Kör du med kompassen, ska vi bygga upp en? Vad sa du? Ska vi bygga upp en stor lampa eller kör vi sådär nu? Jag tror det. Ja. Så. Ja. Första kontroll är 16. Ja. Dit kommer inte vi att köra nu. Ja, okay. Så vi ses vid 17. Ja. För annars blir det blir för tajt annars. Ja. Så här är ett alternativt vägval. Ja. Och så ser jag överritat sådär om det är vid värdshuset. Vid värdshuset. Ja. Därefter så är ju från 16 till 17. Ja. 2 alternativ som jag ser. Ja. Så eller så. Ja. Och sen så därefter så är det ner till 18. Rita ut det dit, där. Därifrån sen så är det ju den här dansiga utmaningen då. Ja. Men den ska jag klura på. Ja, då ser man över där. Ja, exakt så. Sen så får du vara inställd. Jag tittar på vägvalen. Ja. Jag är skeptisk till att springa 5 kilometer extra för att simma 1 kilometer kortare. Nej, exakt. Du kan så om du drar ett streck i horisontelllinjen så då kommer du för långt ner. Ja, just det. Så, där är första delen. Det är 2 kartor med dig. Okej, och vart träffar jag dig någonstans? 17.
Det är där jag träffar. Ja, 16 ton är själva. Ja. CSU 17. Och så CSU 18. Ja, du måste ha den här för att komma till 16. Men du vet en väg, eller? Nej, ta med dig kartor alltid. Och så har du kompass. Ja, vi bygger ihop oss lite. Det är lite bra. Nu på en gång? Ja. Ja. Vill du ha den med då eller? Ja, du får grejer. Det är väldigt bra. Det är den här eller huvudspänningen? Nej, det är din. Ja, det är min. Okej. Och så ska jag bara öppna upp allting. Ja, men... Käkar ni? Nej. Nej, det var rätt. Det var bara att du hade något. Om det finns mer sån här. Ja, en som med smör och den på vit bröd. Yes. Det låter jättegott. Jag vet inte om det är det. Ja. Sista jordansvaret också. Funkar det där? Ja, jättebra. Då har du bra ljusbild. Släpp dem av det. Ja. Det här är alla paddlar. Och skogor. Ja, släpp dem av det. För den. Han lägger innanför. Ska jag lägga den här i västen eller innanför? Innanför nummervästen är det ryggfickan här. Helvete vad med mygg då. Det här var helt sjukt. Det här var bra för vad vi hade där på den andra. Det är dans. Okej, bra kört hörni. Ska du äta upp den innan vi åker? Du får bära den. Nej, den tar jag. Jag kan ta. Jag går och checkar. Ja. Jag kommer den. Okej. So Daniel got some special lights for the night. Yeah. Well, we used illuminite lights for everything, and it's important to have a good light at night, especially on land, because it makes a huge difference in the orientation, navigation, the details you see in the train. So we always carry that extra weight. It's worth it. Yeah. So you're expecting kind of tricky navigation here? Not really, but there's a lot of trails and roads that you just don't want to miss. It's if you have a too weak light, too little light, then it's easier to miss things. Ja, du har det. Jag tänkte om det här. Ja.
welcome to Orna. Fantastic work. Straight up the rock there. Good job, guys. I got some warm food and drink to take on your run. All right. Great job. Fantastic. Welcome to Orna. All right. A couple more islands. We're on Utah. Okay. Really good work. I got some noodles, hot noodles, and I got some hot blueberry soup. Come up here. Keep walking, please. Keep walking. Robbie, you got your map, don't you? Right, you've all got your headlamps. Keep your swimming night modes. We've got another couple of swims coming up. Right, this is Bartos. Hey, Bartos. Nico's mate. Envol guy. Yeah, Envol. Team Envol. All right, here we go. Here's some noodles. Keep going. Just up here to the track. Track. We'll meet you here. 1.2k swim coming up. We're going to swim past the lines. Safe. I'll see you at the other end. Keep moving. Let's go. Good job. Feed Robbie a bit too. Made your noodles. Keep it up, guys. Keep moving. Julian. Yep. I don't want this. Take this. Yeah, just chuck it down. Chuck it down and go. Okay. We're just going to get some food on this trek. Yep. Yeah. You get some food in. Yeah. Food in. It's only a kilometre. Yeah. Det är din film. Yep. Yep, no problem. You need some more. Do you want to take the bolognese? No. No? Okay, all good. Take your time. Yep. Runner 1, we are perfectly low battery on runner 9. Och så, nej. Ja, men det är den lite ringen. Vad sa du? Det är den ringen. Ja, den ja. Ja, den. Simma på. Vi ska skynda oss, men jag vill inte byta om nacken. Nej, du behöver inte göra. Ja. Vi står väl på gärna släcka kameran. Ja, nej, det är inte det. Precis. Stream på fel hemsidor annars. Det blir Vad vill ni ha för varmt att dricka? Saft. Jag kommer lägga lite skratt där. Vill ni ha en flaska under tiden så ni byter om? Nej, jag byter om. Ja. Nanna, kan du hjälpa mig? Ja. Det kan du dra. Jag drar den. Ja, bara dra den. Jävlar vad tajt alltså. Ja, men ni känner inte överhettade då? Och ta bort benslivsen då, va? Nej. Benslivsen på. Benslivsen på. Ja. Men ni känner ju ändå varma? Absolut. Gött. Det här simmet är ju inte mer än 3,5. Nej, gött. Så det blir skitbra. Vill du hjälpa mig? Nej, jag fixar det. Däremot ska jag ha min parkas innan de här myggjävlarna kommer på något. De kan komma
Bara lägg den på mig. Helvete. De är helt galna. Det var det sjukaste. Ska jag ta allt detta? Ja, tack. Eller den, vill du ha den? Ja, den måste jag ha. Ute här under nu då, killar. Ja. Det är du som har alla flaskorna, Alex. Ja. Har du dubbelbenplus, Alex? Nej, det räcker med fängel. Tosserna, vart är de? Tosserna ligger här. Kan jag få ett par? Ja, absolut. Där är tosserna. Alltså, Nanna. Ja? Jag gjorde ju det misstaget att jag Kan du ta fram fler? kissade i min. Ah, nice. Men jag... Excel. Jag tog ett, vad sa du? Inte ha. Vi vill ha arkgrejer. Men det där är armar. Ingen dricka. Jag upplevde att det blev sämre när jag drack. Okej. Ställ upp. Ja. Anders, här har du tossor. Lugnt och fint. In genom näsan. Ut genom munnen. Lugnt och fint. Lugnt och fint. Vidare. Måste ha syra här inne också. Annars bredvid varandra. Där ja. Lugnt och fint. Lugnt och fint. Nu skakar det min kropp. Jag har inget svar på det. Jag känner precis som du. Tyvärr. Precis. Det var för att ta ner. Vad sa du, Mika? Fan vad långt det var till klippan. Ja. Men vi gjorde det bra. Loket. Nej, vi är tåg tillsammans. Antihistamin, vill ni ha det? Det blir bra. Jag går och hämtar. Gå och hämta det. Håller ni varandra här? Hur ska ni få ner den då? Ska ni dricka något? Ja, det blir något väldigt litet. Jag blev så jävla kall på den här dimmen. Ja. Förlåt, men jag vet ju exakt var du var någonstans. Du vet att jag vet. Jag vet att du vet. Du var så jävla mycket duktigare än vad jag var. Nej, det handlar inte. Nej. Det här är sånt här skit som ingen kan rå för. Så är det bara. Det handlar om att
både du och jag har hamnfläsk så räcker det att bli över. Vet du vad, Marika? Vad håller vi de här på? Det är ceticinen, va? Ja, de är... Ja. Vi kommer behålla de här på. Fick du den? Ja. Ska du ha en, Susie? Ja, jag kan inte. Nej, men jag fixar den. Men den här vet jag är lite halv. Nu. Kommer luvan. Har ni fått ner det eller behöver ni en klunk av någonting? Nej, det går bra. Fick du ner Marika? Nej. Nej. Vatten eller? En sipp. Här är en sipp då. Vad kan jag göra för att hjälpa? I don't know what time is it. It's almost 9 o'clock. 9 o'clock. This means that we're passing what we did last year in like 5 minutes. So that's amazing. Yeah, that's really great. Har du dina glasögon? Så får du pannlampa här. Pannlampan. Bra, då har du den. Det kommer el sen under. Vill du ha en sån? Eller en sån? Ja. Vill du ha något, Wilhelm? Nej. Den gjorde vill jag ju. Ja, vad vill du ha? Sånt där. Ligger vart bredvid det där. Pucko. Perfekt. Tack. Få upp dem ordentligt i skrevet, Anders. Ja. Annars är det pissjobbigt. Dragigt. Jag öppnar den. Ska jag öppna den åt dig, Fredrik? Nej, jag tar den där. Pannan ut. Fick Marika också? Nej, det kan jag. Nej. Alltså den svider gött den där alltså. Fy fan. Du bara hoppar ut dem. Ja. Fan, ser så jävla stark ut du. Tack. Det känns ganska bra. Nanna? Ja, det är... Ja. Jag måste nog hjälpa dig. Om du hjälper mig där bak så inte de äter upp mig där bak. Oj, den här var lite för varm till och med. Ja, var det? Ja. Det är bra. Hon kommer här. Jag kommer upp med den. Hur går det för team 2 då? Team 2? Nej, men de är i did not finish. Nej, skojar du? Vilka då? Amerikanerna. De också? Ja. Ja. Fy vad tråkigt. Mina syskon hade något i massma. Usch vad tråkigt. Oj. Det som var 10 lag med. Det hade varit så roligt om... Ja, men förra året var det 3 lag som gick i mål. Året innan Men var dess var det jävligt 1 kvicka lag. där borta sen så att det här blir ett framgångskoncept så vi inte tappar tid. Ja. Håller det igång. Nu kommer det en båt. Min paddel är i den påsen och den andra paddeln är någon annan också.
Alex? Yes? Kan du hjälpa mig? Jag hade ju dubbelsliv under. Ja. Lite korvar där. Jag kan ta upp den så får du dra. Tack. Jag är kanske tajt som satan. Så jag skiter i det. Stasare. Drog upp vägen. Jag väntar på dem som har kommit ut. Bytte de håll som man kan springa? Nej. Då har vi något mer. Upp till värdshuset så rundar det. Så den här vägen som går där i ryggen. Alla har det de behöver. Jag har inga tånaglar men annars. Nej. Men du har inte lagt dem på berget eller? Typ. Vi lägger dem i myssling sen. Aj, aj, aj. Nu kommer det inte vara det skönaste att gå in. Vi ser den i mitten och så till vänster om den i mitten. Dit ska vi. Nu har jag inte tagit in min luva innanför. Nej, gör det. Jag har inte heller det, va? Jag vet inte det, Anders. Jag tänker att du får fixa det. Ska jag lösa det?
Nej men Anders, tar du dig så gör jag mig. Jag ser inte mig själv. Jag har ingen chans att göra det. Jag kan hjälpa dig, men jag kan inte hjälpa mig själv. Har man någonsin undrat hur en kåldolme känner sig så är det en tanne så här. Är det en sån? I en kokong liksom. Kåldolme-kokong. Tänk vad fin du kommer bli när du kommer ur kokongen. Ja. Så mellan benen är alltså dolmen i kåldolmen i kokongen. Är fascinerande. Här ska inte frysas. Här, fan. Det är för annat. Så. Yes. Paddel. Ja, Nanna fixar. Schysst. Tack Nanna. Då ska jag vara på med de här snygga handskarna. Tror vi på det? Nej, men nej. Jag skiter i dem. Jag ser ut som en riddare. Det är bra. Sjunk inte i rustningen bara där. Nu går jag in. Jävlar. Vare sig du vill eller inte. Oj. Åh helvete. Jag sätter mig på stjärten. Ja, ni är grymma. Det är så kul nu då. Tack. Kämpa på. Anders, du... Ja, är du med eller? Ja. Vi ses på mitten. Sen kanske de inte lämnar ut allt. Inte äta och dricka också.
Där, jag har dragit upp dragkedjan. Den tar du. Yes. Bra. Bra. Snyggt. Bra jobbat hörni. Jättebra. Bortrycken. Vad vill du ha den här mössan som jag har? Ja. Bortrycken, tog du den? Jag har båda flaskorna. Okej, ska jag ta den? Nu gör jag. Vi delar upp det nu. Nu kör vi hela fjärrlopp. Nu ska vi gå en fin stig. Ja, nu går vi fin stig, anpass, ventilerar. Det är stegen. Ja. Och tittar de till där nere. Ja. Absolut. Ja. Nej. Nu. Vi delar upp det. Vi gör små steg här nu. Nu rör vi på oss. Hörru. Nu rör vi på oss. Har du tagit mygg? Ja. Kom igen. Vi tänder din lampa. Ja. Tänder din lampa. Blir det för varmt får ni dra upp och den enda som kan hålla en sån är du. Har du någon extra koffeingel eller något? Eller? Ja. Jag har i våtdräkten. Ska jag vika? Yes. Marika Wagner. Där nere är vi nu. Har du en kompass? Ja. Vart då? Ledsen Marika, du har... Springer med sån här. Vad sa du? Jag också upplever att springa. Så. Ska jag dra upp den? Så. Marika, du har orienterat hela tävlingen. Alla era grejer. Därför ska du jag fortsätta. har en lampa också så jag lyser här. När ni har gått så lyser jag av här. Ja, tack. Okej. Men då pratar Micke med Medics och de är där när ni kommer dit. Så får de kika på er bara. Perfekt. Ja. Mycket bra. Andas. Och skratta lite på vägen dit nu. Jajamän. Bra. Då går vi. Tack. Tack, då kör vi. Bra. Påsen tar du med dig, Robban. Ja, jag tar påsen. Okej. Mycket bra, hörni. Ja, det är så. Vad sa du? Är det ut på en udde?
We are following Team 6, the leading team. We have entered night mode and we touched down in our Studio Briggen, just to say hello and to talk a little bit about what's happening right now, together with Marcus Moberg, researcher at GIH, and Thomas Ogander, the race director. And this race, Thomas, has been going on now since yesterday morning, but as you say many times, this is actually when it all starts. But that's what this race is all about. We're talking about the 36 hours, and we are now almost into 38 hours, which means that we have just entered the phase where the really race starts. And this is, we started with 10 teams. Now when the race starts, we're just 5 left. Yeah. And we have still so far to go, and this is where really the magic happens in this race. Yeah, because it's non-stop for 38 hours. Marcus, what are the main factors that kicks in now? One thing is, of course, handling the sleep deprivation. That's really the key. And now that coexisting with navigation in the darkness, I mean, so many things go wrong. So keeping your calm, keeping your focus, helping each other out in the teams, because hopefully they will don't all 3 collapse at the same time. So that strategy is key. And now they've been out for around 200k. So I mean, it's of course pain involved, energy is deprived, but I know at least Team 6 have been doing really well with the energy strategy or energy intake. So I mean, they're as good as that they can be. Team 6 is in the lead, but we also see that some other teams are struggling hard right now. For example, Marcus, team number 3. Yes, we have team number 3 with Marika, Susie, Fredrik, and Robert. We see some pictures just before. They start to struggle, and that's a problem that Marika has with their lungs. This is exactly what happened a year ago. She's coughing very badly, and I'm not sure about the situation. I think it's not only a physical part. I think it's a lot of a mental pressure from her side as well. This is, we can see the pictures here right now. It's hard to see, I must say, but this is also what we are going through and what we're aiming for. Not for this, of course, but we're aiming for the ultimate proof of human capacity, and this is something that is really important, and that's why also this is a science project. It is, and Marcus, we've talked about that yesterday also, you do measure a lot of things also to see what's happening in the body when you enter this zone where you try to explore what's the capacity, what is the human capacity. Yeah, I mean, it's definitely multifactorial. I mean, avoiding lung edema, that's of course something that is really important, but it's really hard to measure. But we tend to focus on the main physiological variables, such as your intensity, your heart rate, your energy intake with glucose values in the blood, temperature, of course. So we focus on the main variables that you are able to control. So then other things might be out of your control as well. Yeah, but we talked a little bit, quite much just now about what you think what they should do. Can you just tell us a little bit about that in these kind of situations? Yeah, I mean, one thing that could contribute to this effect is, of course, the prolonged pressure against the chest with the tight wetsuit. So that could be an aspect. And now it might be a good strategy to actually take off the wetsuit, put on a different shirt, a warmer shirt, and run with that. So take the time, because you don't have to run with a wetsuit. That's a choice they can make. So that could be an alternative strategy, and also maybe focus on having a wetsuit that is not that compromised, especially on the torso, and buff up arms, legs, head where you're really cold. So that might, because you really need the breathing and you need to be warm. So that's. But this is also a stage where you have gone through a lot of swimming. Oh, yes. But now in the end of stage 4, there's a lot of running, which means that
if you could just push yourself through the last swims before entering Ornö and Utö, you have more than 20-25 Ks of running, which means that if you just are able to enter those islands, you're able to go into another mode and keeping out of the water for a long time. So before you're entering the long distance in Danzige Gap, for example. So that's part of the strategy as well. Let's see, how could you push yourself to enter those areas? Yeah, and I believe that's pretty much where Team 3 is right now. Also, they have a long walk or running if they want to walk. Yeah, in exactly. front of them. Yeah. They have, where they are now, they have like a 2.5 Ks run. Then they have a little bit a longer swim into Ornö. Yeah. But when they have reached Ornö, just short swims to Utö and the long runs. We see some live pictures here from Team 3. I think I overheard also from the broadcast that they said that they want the medics down there just to check that everything is okay. It doesn't mean that they are quitting or anything, but they need to maybe check that Marika is okay. Then. Yeah, exactly as Team 2 did, the US team, with Jessica and so on, just to check that everything's okay. We're talking about the analysis, and we're going to look at some graphics now where we compare Team 1 and Team 3 between the checkpoints 10 and 14, and you can tell us a bit about that, Marcus. What is it that we are watching here? Yeah, so now we're following Team 1, Team 3 live in that sense, so it's time compared, so they actually follow each other quite well during the first part of Runmarö. Going basically head to head, and then entering into a more selective zone, more route choices being made. So a lot of island jumping there, and then Team 1 pushing forward, Team 3 having a little bit longer rest. And I will see a different route choice towards the end, and Team 1 approaching a bit further there. And this is way up north, but why we are looking at it and do the analysis is that you can collect a lot of data from the runners. Yeah, exactly. So first of all, I must say I'm quite proud and glad to see this, because we've been working for this quite a long time. I remember 2 years ago, we were out here running around with the cell phones everywhere in like a pilot project, and now just 2 races ahead we're here, because now we're actually able to use the sensor data in a very very intriguing way. As you can see from the left, we have the average heart rate across this section from checkpoint 10 to checkpoint 14, and then we can clearly see that, and this is the average heart rate across the stretch and across the teams, or across the members of the teams, so to say, and clearly see that Team 3 had to push a little bit harder, having about 20% higher heart rate, and that's quite distinct for basically having the same route for a long time, even though it changed towards the end. Looking at the glucose values, they're really good. I mean, below 4, that's when you get hypoglycemia, so you really feel the effects in the brain and energy deprived. So they've really been good at maintaining that, which I've seen through the curves as well, really pushing down energy in a good way. Team 1 having an average speed that is higher, despite having a lower heart rate. So they made good choices along the way, so they could keep their heart rate down, and just 20% less energy consumed during this stage, which is long, but just a small part of the race. If that continues or stays this way, it will of course make a large difference towards the end. And you talked about the heart rate there. If we dive even deeper into the heart rate, looking at the whole stretch from checkpoint 10 down to checkpoint 14.
Yeah, so this is another way to view the graph. It's selective here for Team 1 and Team 3. And this is just another way of looking at it. Here you can clearly see that Team 1 was very stable in that sense. They made mostly running and then a short swim there, which makes the heart rate go down, and then very consistent, while Team 3 were more all and about in that sense, not that stable, maybe increase in intensity, decreasing, and might be stressed in instances as well. So this is a very nice way actually to compare the teams across stretches. So this is the average heart rate, Marcus. What could be said about swimming and running? Does the heart rate increase or decrease while you swim? Yeah, I mean, if we start to look at maybe the first 5 hours of the race where they really go at it and try to make positions and anxious of getting started, they really push themselves during running. We saw heart rates about 180, 190, which is almost at the max. And then when they enter swimming, the heart rate goes down because it's less energy consuming, so maybe down to 130. But as we see now towards the end, when they have to keep their pace down on land, more jogging, more walking, it makes more comparable. That's if you would see a diagram all over the course, it will have stabilized, sort of being the same around 100, 120 when they're active. Yeah, this is interesting, and Thomas, I think we will talk much more about the data and the analysis tomorrow. Yeah, right? for sure. That's also a big part of the race to invest in this kind of development in sensor data and everything. So that's really important to be able how we can use data and not at least how we can analyze data in these kind of environments and endurance sports to see what's actually happening in the body and what differs between the teams and the outcome and so on. Yeah. And when we look at the leaders now and the teams that are still left in the race, you talked about a winning time. That's what you're looking for. You're not talking so much about the distance. And somewhere between 54, 55. Yeah, what we said, exactly, because we're going for time, not for distance, because in the end it's the weather, the conditions that will decide which winning time we will have. So we're aiming for time, and we're aiming for between like 53 and 55 hours. And we can change the course. Yeah, you think you need to adjust the course a bit now? Or? If we look now, I would say that we have a winning time a little bit more than 54 hours. And if you're looking at the pace on Team 6, it's getting lower and lower. And if that continues, I think we might have to adjust the course a little bit to not go over 55 hours. We have had 60 hours. That's too much. We really want it to be between 53 and 55. So maybe we will see that later on, but that's part of the race strategy as well. And looking at Team 6 here, the leaders, it's interesting because if we're talking about exploring the human capacity and we're talking about the finish time, 54 hours, maybe, we don't know. They haven't been competing that long before, right? No. They have won twice here, but they've never been competing more than 50 hours. No, not in this race. So they have had winning times of 48 hours and a little bit more, 50.23 hours last year. And the only team that has extended 50 hours is team number 6. The winning time was 60 hours 2 years ago. So this is really interesting to see what's actually happening with Team 6 at this stage. They haven't been at that level before in this race, and Team 3 or Team 1, they know that they have succeeded in 60 hours. That's a mental advantage, I would say. So it will be really interesting to see what's happening. And this, we're talking about the 36-hour limit, and this is where it really can change. And we had 10 teams, we're down to 5. So now we don't know. No. And I think this is excellent footage of what we talked about earlier, entering night mode, second night. Now we'll see Daniel lead navigation in very tough terrain. See him checking around, and he's been awake for
the race, but then a few hours before that, and maybe a poor night's sleep across that. So a lot of time without sleep, and now he has to do very critical navigation, as you can see here. So, I mean, it might do really good, which he's trained at, but mistakes can easily be made here. So, yeah, it will be interesting. And we know that Australia, Team 1, is chasing the Swedish team here. But we also know, as far as I know at least, that Team 1 had a power nap earlier today. And Team 6 didn't have that. And that might be valuable later on this night, or what do you think? Yes. That's. I think that might have been a strategy from team number 1 to take that power nap, to be able to push more in the end, and team 6 hadn't. We're not sure, but in the end we see right now it's a big difference between team number 1, team number 6, and the other teams. And that's, I talked to Jared Shoemaker before, after they withdraw. It's what we say, like team number 1 and team number 6, they're almost on another level at this stage, and it will be really interesting to see what's happening here. And I cannot wait to see. We have Danzig. There's so much to come. You think that you're almost there, but it's so much to come. Yeah, a couple of hours swimming, maybe. Maybe, yeah. Interesting. You mentioned night mode. We talked about that yesterday quite a bit, but if you're going to recap just a few things, the most important things for the new viewers. Yeah, exactly. We're here in August. It's pitch black, really, which means that we need to work with the safety. So you need to have a headlamp under your swim cap and during the swims, and a safety buoy, which is lighten up as well. And when it comes to navigation from the support crew, they have a torch light to be able to lead the right way for the swimming team and the lead swimmer. So that's the main things in night mode. Yep. Marcus, what are you looking forward to during the night? There's so much. I mean, this will be a drama for sure. Right now, I really hope that Marika's team is doing well at that she could push on. That's where my heart is at right now. But I mean, surely looking forward to seeing Team 1 pushing forward, maybe stressing Team 6 a little bit. So I mean, it's an open race. Yeah, and time flies when something happens, and you stop. That's where the difference is. So. Yes, we talk about just keep on moving, and this race is all about being in momentum all the time, and as soon as you stop, you stop. Yeah. So, and I mean, how long have you been awake? I'm not sure, but since Monday night, something like that. But it's difficult to sleep. I cannot sleep. At least you're not running and swimming. No, I'm quite happy about that. But for me, it's. I really want to be all over the place because this is so emotional for me. I'm just not at least being out there, meeting the teams and talk to them and see how they struggle. Not that, but just be there. That's really important to me to be there with the team. I mentioned you're the race director, but you're also the founder of this competition. So it's your baby, pretty much. Yeah, very much so. Yeah, we have some Q&As also, some questions coming in to us. You can always email us at info1waterrace.com. That's the email address, or over social media, of course. And one question, and that's a good one because I don't think we have mentioned that, is if we have any updates on Marcus Brandt. Yes. Marcus Brandt, who was stung by a wasp, and unfortunately Team 10 had to pull out of the race. Yeah. And he has he was quite bad. He went to the hospital right in time, but he's doing well right now, and he has left the hospital and is feeling well, and he's very grateful for the help that he got. But we're very happy to just hear that he's okay, and that's good too news. bad it was, but that's things that happen. Yeah. Next question, we got a few of them here. How much sleep do the participants get in average during the whole race, and how do they go on the toilets?
Yeah, That's an interesting one. Well, we can see, I would say, during this race, we don't have that much sleep. I would say the power nap that Team 1 Australia had was like 15-20 minutes or so, something like that. I would say that's about what they get. We had some teams, the Australian Swedish team last year, they slapped down at Nottarö. But that was also part. They were really struggling. Were really tired just before Danzigat. They had like a half an hour nap. But I would say something like that, between half an hour and an hour at the maximum. But the top teams, I would say, they almost go without sleep. But was it easier to plan the naps last year, for example, when they knew more about where the other teams were, because they don't have the much same information now? Yeah. I think so. That's for sure. Yeah. And what about the pooping? The pooping, it happens, and it's not really a problem. But it's, you have the wetsuit and peeing. I would say everyone pees in the wetsuit, and you wear the wetsuit for 50-60 hours. That's something you need to go through. But when it comes to pooping, of course, the teams have, toilet paper and everything. So that's just a normal one to go. Mm-hmm. Good. 2 more questions. This one from Seb. Hello. Thanks for the live. Really great to follow this amazing race. What is the water temperature? Is it standard this period of time compared to previous years? Yes. I would say we had the temperature this year between 13, 14 up to 16 during the race. Difference from the different kind of sections in the archipelago, and I would say that's about normal. We had like 1 week ago, we had really the autumn storm, and we don't know when that's coming. We had the water temperature up at Arholma was about 20-22 degrees 2 weeks ago, and then we had the storm and just decreased down to 14-15 degrees. So that's normal, but it could have been 18-19 degrees as well. It's about the autumn storm, actually. Yeah. How much difference, Marcus, do you think 1 or 2 degrees does while you swim for a long time? I mean, quite a large difference, actually, and especially that combined with the external factors, with the wind getting up, and that's critical. And I think also that's the key that we talked about earlier, about their buffing up with wetsuits. Maybe 2-3 degrees higher, they would avoid a wetsuit, breathing more easily, get going. So that, I think this has been quite critical for this race. And we have seen during the race, it has been really cold, and the wind has been cold, and they wear double wetsuits. So they don't want to be cold, and it's really important that you have double up and wearing head caps as well and so on. So that's last one, and this one is also interesting, and I don't think we have talked about it so far. How do you handle trespassing teams? Do they get a penalty? How much, and how do you conduct that penalty? That's a question from Matthias Kosko. Yeah, that's really important. Actually, the reason why we can do this race is that we have the right public access in Sweden, which is fantastic. I would say there's no other place in the world that you would be able to do a race like this. So it's really important that we work with that, and we're totally strict when it comes to the public or right access. If you trespass or something like that, we see it, we follow the teams in real time. We have the ultra runners running with the teams at all times, so we're always there. And as soon as we see anything, if they trespass, they get 1 hour penalty, which is really critical. And when they handle out that penalty, they take it when they reach Öja. So we have which is the final island. Yeah, right? That's the final island where we have the Landsort, and we have that on Öja just before the finish, because we want the right team to be the first team, the winning team to be the first team to reach Landsort. Yeah. So if you have a penalty, you wait there for an hour.
and then you can have team passing you. So the right team, the winning team, will be the first team to. But reach. you can also hand out warnings, right? Yes, Yeah. yeah. But that's not when it comes to trespassing. That's the high level, and that's a 1 hour penalty. And how many penalties for trespassing have you been handed out so far? We have handed out one warning, and we were just about to handle out a 1 hour penalty. But that was to one of the teams that didn't make it. Okay, so they are out from the race. Yeah. Okay, good. Very good. And it's actually nice because when we look behind us just, I don't know, now the boat has probably turned around a bit, but we could see the lighthouse at Landsort just a while ago, right? Yeah, we have Ornö up there, we have Utö here, right to the right, and this is actually somewhere more or here less the only place where you can see the Landsort down there. Yeah, it's right. Yeah, lighthouse. Yeah. It doesn't seem that far standing here, but for the teams, I guess it feels pretty far away. Yeah, and actually, we have you have Ornö, you have Nottarö, and then you have Dansegat. And when you reach Dansegat, and that's so far away, after Dansegat, I would say, depending on where the checkpoints are, I would say that we have between 5 and 7 hours from there. Yeah. So it's still a long way to go, and now the race starts. Still a long way to go, and probably some 15 hours left of this race. Something or so, like that. something like that. A lot of things can happen still. I think we have a map to finish this up, a map that shows the difference now in between the first team and the second team. If so, we got it right here. Yeah. So that's the team 6, the leading team. That's the orange one. Yeah, exactly. They have just touched checkpoint 16 going up to 17. We cannot see furthermore, but we have checkpoint 18 a little bit further south before they enter Dansegat. And if you look at the map on the website, you will see that they are able to have multiple choices to take Dansegat this year. Team number 1 is just entering Utö, so they're not that far behind. And we see that team number 3, they have been there for a while. We don't know about the condition with Marika and the team. We really hope for the best. And then we have team number 8, looking good, I must say. They're a bit behind, but they're looking good. They're looking strong. Good atmosphere in the team. And then we have team number 7. Also a good atmosphere. They're struggling a little bit. We don't know about checkpoint 15, if they will make the 8-hour rule or not. They really need to have a really good pace, so we hope for the best, but this is the situation for now. But it's so much left. Yeah, and the 8-hour rule, Thomas, is that when a team comes to a checkpoint, if they are 8 hours or more after the leaders at that checkpoint, they will be taken off. Yeah, and this is from different kind of perspectives. One perspective is that this is the race for the best endurance races in the world, so you need to have a level to just be able to enter the race. And then also it's a safety perspective, and not at least a logistical perspective as well, because 8 hours, that's a long time. So now when we start the 8-hour rule in stage 4 in checkpoint 14, so when the leading team reaches checkpoint 14, the clock starts, and then you have to be at checkpoint 14 before 8 hours. And then when the leading team reach checkpoint 15, the clock starts. The 16, the clock starts, and you need to be there ahead of 8 hours. Yeah. And I get some information now also that Team 3 is right now having a meeting with the medical staff now. So that's the last thing we know about the conditions for Team 3. We'll see what's happening later on. Finally, Thomas and Marcus, if you're going to have a guess, how many of the remaining 5 teams will make it all the way to the Landsort Lighthouse? What do you say, Marcus? I can start and you can follow. But at least I would say 2 teams, but I'm really hoping for 4, of course. But yeah, I would go for 2. Yep.
I would go for 2 as well. Okay. Yeah, and this is hard because I really want teams to finish, but we also want this to be this kind of tough. Yeah. So we also at the same time don't want all the teams to finish. But I think for now, I think 2 teams, maybe 3, and I really hope to see 3 teams on the winning line. And the 3 teams is the most that ever has reached the lighthouse, right? Yeah. We have never had more than 3 teams to the lighthouse. And one edition there was just 1, so it's tough. It's tough. Good. Anything more before we head back to the race? No, I think this is Talk now about it all. Yeah. All right. So thanks for now then, and let's head out back to team number 3. We keep our fingers crossed that they will be fine and make a great comeback here. Aspen 4-stroke fuel. Det är inte riktigt rätt. Jag ska bara kolla om den vrider upp syd, den där rackaren. Eller om den vrider ner åt andra hållet. Runt berget liksom. Jag har ju högt berg här till vänster. Åh. Det är inte riktigt någon av dem. Är det en jelly? Ja, det borde jag ta. Kolla pigg du nu. Tog inte lång tid. Skriv nu. Vad sa du? Okej. Jag har ju å andra sidan inte hittat här och se. Inte den prövan. De vet, jag har inte sett någon. Jag har inte sett den än, men vi är nog inte framme vid den än, tror jag. Vi testar den. Yeah. Sure. The middle of that. I mean, I'm going to hold as straight as I can. 12's going in the buoy. But what happens if it melts? We can't read it. That's a great question. We will figure that out. I have the No, that's not mine. All right. Well, we're gonna. No, but I can take it. Don't worry. Are you sure? No, he likes that one. All right. Let's all right, Kayla, are you gearing up? Did you guys get a gel or some sort of thing to put on your body? You're gonna have a 2.7 kilometer without me, so on the other side. I'm not really gonna be able to access you. Okay. So grab something from that bag. Okay. So we have to Have put it in, a drink from that flask. Is that the old hat? I have to spat it right now. Why do you have all these buoys except yours? All right, you guys, here we go. Oh, no, I'm not. Can you get my bag? My hands are too fat. Which bag are you talking about? The black bag and my bag. Like where all my nutrients inside. No, Justin, I won't. Okay. Marika, håller du igen lite grann bara? Tack. Så vi nästa. Jajamän.
till och med jag blev varm nu faktiskt. So good to have you back. Det spände. Grym. Tack. Jättebra. Det spände så mycket runt nacken också. She's got to be able to see the tether. Okay. Should be glass in there. All right. There we go. Thank you. Yep, get yourself tethered over there. I'll get the green light from 1 second. Ruben. Found it? Put that around your neck. Yep. Oh, this is for your neck. You can put this one around. Like Sick. this is a full thing. Okay, next time get some more food in you. Are there no gloves in there? Oh, good. This will work. You're doing it. You're doing it. Come on. There you go. So you're not going to see me for a while because I'm not going to be able to access you. So that's why I just wanted you to grab some stuff. Yep. Okay, perfect. Thank you. You're welcome. Thank you for being making minutes. De höjer på de andra lag. Lite mycket. Vad Är det någon annan kommer förbi? Det är som att jag kom med på de här. Det är för långt ifrån vatten bara. Kan vi gå på den till och med? Ja, just det. Mm. Det gör ingenting, vi kan ta den med. Den är det. Vill du ta den? Nej, inte. Det ligger inte bara. För. Skapa någon positiv känsla liksom. Nej.
Nej, jag har gjort en zigzag. Jag gjorde en zigzag på vägen. Nu springer vi ut bort Gula huset, va? Ja. Höger vid kyrkan eller höger efter? Och så följde vi här. Svängde vi ner här och ut. Och någonstans då så klev vi på. Jag tänker att den som går iväg. Gå fram till den då, stora stigen. Passa där. Jag tycker liksom inte att något av de här korsen riktigt stämmer liksom. Faktiskt. Det här stämmer ju. All right, good. 250 metres swim, then one island, you go up and over, and then a 50 metres swim, and then we're on Utah. Okay, yeah. I'll just get Robbie some goggles. You're right. Huh? How'd you go? Was it all right? Pardon? Oh. What do you want? Yeah. Wait there. What am I getting you? Goggles? You want your blue ones? Yeah, or the black ones. The black and red? Or Yep, black and... yep, black and red. Huh? Yep. All right, okay, good. You're doing so well. Okay, we're in second place, still about an hour or so behind. Okay, the others behind are falling behind. All right, so we've got a big gap. It could just be two teams. Could just be three teams. Could just be one team. Who knows? Our job is to get to the finish. Okay. There are a couple of hours. Okay, we've got time. Okay, in that sense, but we've also got a chance of closing down if something happens up front. All right. Let's stay positive. Everything's possible. Our job's to get to the finish line. What else do you want? Alright guys, and check it.
Yep, Coke, Oreos, beef jerky. Glenn? It's lollies. Yep, lollies. I'm going to make the backpack up. I'm going to meet you at not checkpoint 16, but 17, about halfway through the run. So we got a decent couple of runs coming up. You got a big run, one big run, 10, 15k. That's the big run. And then what about the swims? Put my red jacket in. Yes, red jacket. Yep, I think I remembered yours. Oreos, Coke. Oreos. Oh, yeah. Do we all want a jacket or What do you want? What do you think?